Remagen. Vad gör du här då? Står och kollar på fiskar. Ska vi gå hem? Jag tänkte, skulle gå hem eller? Nej, inte än. Kollar du på fiskar? Vadå för fiskar? Gillar du fiskar? Nej, jag hatar fiskar. Du gör det va? Ja. Men såna här små gulliga Nemo-fiskar till exempel. De är okej, men de där jävla hajarna, de är skitäckliga. Mm. Sådana vill jag inte ens titta på. Nej. Jag ser dem idag. Nej, vi skiter i hajarna. Ja. Jag tror inte du behöver bry dig om några hajar faktiskt. Nej, okej. Okay. Vad heter det? Det är bäst att jag inte säger någonting. Ska vi dra eller? Ja. Ja. Vi drar. Det är då. Vi